Hur ser man att en bil är från Spanien? Nej. Växellådan är Manuel. Nej, där är det. Det är ju svinbra, faktiskt. Åh, jävlar. Otippad. Vad sa grisen när han kom till slakteriet? Jag vet inte. Här blir man kåt lätt. Ja, det är 10 av 10. Visst är det bra? Oj, ja. Ja, det är otroligt. Vad sa handkrämen när han träffade sin son? Ska jag vänta med punchen eller? Kör. Hello, son. Wow, vad kul du tyckte det var. Jag tyckte fortfarande premissen var roligast. Ja, det är fortfarande kul att handkrämen pratar. Ja. Vad sa handkrämen? Ja? Vad sa handkrämen? Ja, okej. Okej, ja, kom igen nu. Om man jobbar på hemtjänsten och handlar åt dementa människor, kan man då titulera sig grönsakshandlare? Det var faktiskt jätteroligt. Även om jag började skratta innan. Vad kallar man en handikappad BDSM-fanatiker? Jag vet inte. Rullstolsbunden. Ja, det är kul faktiskt. Vad händer om man kör på en älg? Den blir mus. Premissen är så dum. Vad händer när man kör på en ägg? Vad heter gynekolog på isländska? Nej, jag vet inte. Fittur tittur. Fan vad dåligt. Det är så jävla lågt. Vad sa Adam Alsing när han vägde sig i direktsänd radio? Tunga favoriten, 104,7. Ja, det är otroligt. Det är fortfarande kul att han väger sig direkt sen rad. Det är så dålig radio. Vad står på programmet idag? Ja, han ska ju väga sig. Men själva skämtet är otroligt faktiskt. 104,7. Jag ska väl inte kasta sten i glashus, men det är ju skräck att ha samma vikt som någonting på FM-bandet. Ja, det är det faktiskt. Vilket är hårdrockarnas favoritgodis? Vet ej. Goff och blandat. Ja, det var kul. Det var också, du såg så dum ut när du sa det också. Gott. Ja. Vad heter Jehovas vittnen i Kina? Nej. Jag vet. Ling plong.
är otroligt. Bling blong. Vilken är Jonas Gardells favoritfärg? Nej, men... Skärt. Det är ju skitbra. Nej, jag tror det är en av de bästa du har rätt. Jag vet, visst är det otroligt. Det är jävligt bra. Oj, det är faktiskt skitkul. Han älskar allt så mycket. Skärt. Ja, det är otroligt. Aj, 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 aj. Har du hört att muslimerna på västkusten är riktigt förbannade? De har ju fått höra att Allah heter Glenn i Göteborg. Det är kul. Det är kul faktiskt. Ja, vad dumt. Vad är det för likhet på en Beef Bourguignon och Ron Jeremy? A long cook. Ja, det är kul faktiskt. Lång kok är ett kul ord. Ja, ja, det var bra faktiskt. Vad heter kvinnan som alltid har peruk? Jag vet inte. Hedvig. Det var just kul. Hedvig. Vad skulle hon annars ha den? Ja, jag tycker det är mest kul att man skulle stava Hedvig med dubbel V. Fast det sker väl. Ja, det gör det. Ja, ja, lätt. Men inte, det stavas inte med E. Nej, det gör det inte. Det hade varit roligt. Hedvig, ja. Varför drömmer italienska fångar om att äta pasta? Nej. De älskar parmesan. Det var helt roligt. Det jävla var dåligt. Hur fan får du permission till parmesan? Jag vet inte. Det är mil emellan. Det var kul. Har du hört att det är slut på skaldjursskämt i Skåne? Man tycker att det räcker. Aj, det var faktiskt skitbra. Ja, Vilken fågelart älskar BDSM? Nej. Tortyrduvorna. Tortyr är så jävla grovt. Inte lite handboj där inte. Vad heter Kinas mest välhängda man? Nej. Long Ding Dong. Vad är skillnaden mellan akne och min gamla präst? Akne väntade till tonåren när jag kom med mitt ansikte. Oh.
här med snusskämten. Också något man erkänner så här på julafton. Nej, det var väldigt bra. Vilken är den vanligaste sjukdomen bland elektriker? Wattkoppor. Det går inte att ha med dig någonstans. Vad stönade den halvbrittiske norrlänningen när han blev riden av sin pappas syster? Faster, faster. Det är otroligt. Jag kan höra det igen. Är det längsta? Ja, det gäller att hänga med. Håll i nu. Det är riktigt juligt. Det är det man drar ut. Optimalt julmus. Vad heter Göteborgs bästa muslimska fotbollsspelare? Glenn Hussein. Hur kunde man inte se det komma? Ja, det är... Jesus Kristus. Ja, är fan så hålla sig. Vilken är tandläkarnas favoritshoppingdag? Plack Friday. Nej. Du är inte så duktig på det. Jävla tråkigt. Jag är så jävla... Du kommer döda min winning streak så jävla... Förlåt, men det är så jävla tråkigt. Stoppa det egentligen. Alla kan slåss om. Han har släppt hand bort. Ja... Säga vad man vill om döva. Det är så olidligt varmt. Vad får man säga? Så jävla taskigt. Vi får köra den rotexten. Ja, det är så mycket. Varför tar så många muslimer dykcertifikat? De vill besöka Jedda. Missförstått helt. Ja, det är så jävla dåligt. Jag vet inte. Ja, det är kul. Varför skrattar jag? Jag vet inte. Hur vet att det var asiater som gjorde inbrott? Jo, men alla läxorna var gjorda och av 100 fanns det bara ett skelett kvar. Vad var det alla läxorna var gjorda? De kan ju sin algebra. Han bryter sig ur och bara sätter sig och nöta satan. Vad sa du? Läxorna var gjorda och... Av hunden fanns bara ett skelett kvar. Ja, det är också kul faktiskt. Ja, det var roligt. Ja, du, bra. Ja, du fick mig halvvägs in. Ja, det var kul. Alla läxorna var gjorda. Det var kul. Vet du vad man kallar en försvunnen fågel med könssjukdomar? Gonorre. Det var fan. Det tyckte du var kul. Ja, det är kul. Det är kul.
Är orre en fågel? Ja, ja ah, visst, okay. Jag tror det är någon liten en krabat. Okay. Mm. Hur har den fått kort? Det är oklart. Vad säger den ryska glädjeflickan när det är dags att ligga? Nej. Okej, Putin. Ja, det är inte dåligt. Helvete. Ja, ja. Vet du varför brandbilen är röd? Nej. Den blir generad av att visa slangen. Vilket gör det sämst på att köra bil? Nej. Krokobil? Helt ny art. Krock och bil. Inga vassa tänder, men jävlar vad de tokkrockar alltså. Vad är skillnaden mellan en oral och en anal termometer? Smaken. Ja. Är det det? Ja, det är så jävla lågt. Du, igår såg jag 4 personer med hjärtfel spela fiol. Det var sån här stroke-kvartett. Vill vi se. Alla svindålig högermotorik. De bara står med fiolen så här. Den är liksom förlamad. Stråkarmen är förlamad. Men helt tyst. Det händer ingenting. Det är helt tyst. Varför gillar inte blinda att hoppa fallskärm? Jag vet. Nej, jag skrämmer skiten hur jag ska undra. Det är den enda anledningen också. Står med jävla greyhound och bara skakar. Det är roligt att se en hund på fallskärm. Det är roligast. Det var dänget. Vad sa dansken när han fick Ugglas autograf? Mange tack. Kallas väl inte ens Mange? Det är det som Mange är Uggla. En feminist kom fram till mig och frågade hur jag ser på lesbiska förhållanden. Full HD var tydligen fel svar. Ja. Det får man inte skoja om. Vem är fan du säger det? Det där är värre än mina skämt. Det är det väl inte? Jo. Att man gillar att titta på labbporr, det är väl inte så farligt? Nej. I HD. Laddar du ner det? Extern HD. Ja. Vad är bättre än att vinna Paralympics? Att inte vara med? Ja. Det är otroligt. Okej. Okay. Varför sitter poeten och gråter och luktar bajs i munnen? Jag vet inte. Folk skiter i hans rimjobb. Det där är bara den roligaste skämt jag har hört. Vilken film om en efterrätt fick otroligt dålig kritik? Nej. Krämbe-rulle. Det är otroligt. Krämbe-rulle, ja. Kul att den gick hem, jag var osäker. Men den går ju för att den är så dum. Ja.
Vad sa mannen som hade stulit en ko i avelssyfte när han ville bli förstådd i orten? Nej. Jag ska göra kaos med han! Ja, det är kul. Vet du varför Jonas Gardell vill starta ett sågverk? Nej. Han drömmer ju om att få stock av lastbilschaufförer. Okej, nu får du vara med här. Nu blir det långt. Ja, ja. Vad sa den kampsportsintresserade göteborgaren när engelsmannen ville smaka på hans lösgodis? Nej, det vet jag inte. Take one då! Ja, det är inte dåligt. Det är kul att han är snål och dålig på engelska. Då. Take one då. Jag är lite sur. I Göteborg hade kunnat säga det. Ja. Ja, men take one då. Vad sa paprikan när han blev pillad i såret? Aj, var? Ja. Det är också kul att paprikan pratar. Hur kan det vara det bästa du vet? När saker som inte ska prata pratar. Jag vet inte. Men ja, själva skämtet är rätt kul också. Det är så vanligt att varje ord. Aj, mitt var. Otroligt ömt var. Vilken bil har flest styrredskap? Nej. Maserati. Ja, det är jävla psykfall. Ja. Vad sa den engelska hunden som satt fast på taket? Roof! Vad heter Japans blodigaste kvinna? Tampon! Vad heter Turkiets högsta berg? Jag vet inte. Kebabnekaise. Används på Turkiet. Är det det? Vadå? Nej, jag vet inte. Ja, kul ändå. Ja. Varför lyckades Stephen Hawking så bra med nätdating? Jag vet inte. Han är bra på att tindra med ögonen.
Sitter där så jävla stol och tindrar satan. Ja. Ja, vad kul. Vad kallas det när en kvinnlig polis är gravid i Rumänien? Bukarrest. Vad föredrar ankan att äta för dipp till sina chips? Guacamole. Det är det sämsta vi någonsin haft med. Det är så jävla uselt. Fan. Ja, men det är kul. Ja, det är inte dåligt. Vad sa bögen med stånd till bögen som nös? Prosit. Vad sa matrosen som hade analsex med sjökaptenen? Aj, aj, kapten. Vet du vad förkortningen RGS står för? Nej, ingen aning. Svenska Dyslektikerförbundet. Åh, jävligt kul faktiskt. RGS. Hur presenterar sig en hunsad make för folk strax efter hans fru har dött? Jag vet inte. Änklingen. Det är väl att han presenterar sig så här bestämd form singularis. Äntligen. Äntligen. Det tyckte jag nästan var roliga. Ja. Jag tänkte ta om Gert Fylking. Det var ju han som alltid skrek äntligen när Horace Engdahl delade ut litteraturpriset. Det är så jävla roligt med rövrigt. Den kinesiska violinisten Xiao Bing Pao. Äntligen! Ja, det är briljant. Äntligen. Det är så dumt! Ja, det är helt roligt. Ja. Okej, vad heter Kinas tyngsta sumobrottare? Vet ej. U Tzu Tung. Var det så kul? Vad kallas en kinesisk film som spelas in mellan mars och maj? Ingen aning. Vårrulle. Oj! Släpp fram istället för gör det vaxarna. Jag tycker det är skitbra. En döv kille går till doktorn med alla sina fingrar ur led. Varför?
Ja. Han skulle säga sex laxar i en laxask på teckenspråk. Ja, det är helt roligt. Ja, jävligt kul. Vad sa skidåkaren från Rinkeby att han behövde till Vasaloppet? Det. Jag vet inte. Valla, jag svär. Han fick gå till Walla teamet. Ja, det var kul. Ja, det var roligt. Klassisk förortshumor hatar man ju. Vad skriker tjockisar när de är akut hungriga? SOS. Det här är skitkul ju! Det här är jättebra! Måste ha sås! Det är kul att de skriker också! Sås!